som jag först skrev som ett filmmanus. Då skrev de någonting som jag... Har ni sett filmen eller så? Ja. Handlar om två flyktingpojkar som kommer från Kurdistan. Anledningen till att jag gjorde den, då var det så här. Jag stod på ett så här författarprat, och så var det en tant där. En liten tant faktiskt. Jätteliten tant. Nej, men hon hette Revas och hon kom från Kurdistan. Och så väntade hon på att jag hade pratat klart. Och så sa hon så här: hej Moni, kan du och jag skriva en bok ihop? Och så sa jag så här: nej, det kan vi inte göra, för jag vet inte hur man gör när man skriver böcker ihop. Men, ja, så det går inte. Men vi blev kompisar på något sätt. Och vi gick och fikade, jag försökte få henne att skriva sin egen bok. Då berättade hon den här historien för mig. Det var det här jag visste. Hon var hemspråkslärare i kurdiska. I en av hennes klassrum så satt en pojke som alla kunde se var 12 år, minst. Men han sa att han bara var 9 år. Och det visste man ju att han inte var. Men både hans föräldrar och han sa att han var 9 år gammal. Och då fick jag en sån bild i huvudet. För så kan också idéer till berättelse komma. Då såg jag den här pojken att han satt i en sån här jätteliten skolbänk. Ni vet, en sån där som man hade i ettan och tvåan med lock. Att han var så himla stor så att han liksom knappt fick plats med benen under bänken. Och så gav han mig ingen ro, den där pojken. Och då tänkte jag så här, men varför har han kommit till Sverige? Varför ljuger han om hur gammal han är? Ja, och så till slut var jag tvungen att skriva. Och då bestämde jag mig för att då vill jag skriva att jag vill göra det som ett filmmanus istället. Det hade jag hållit på lite att skriva filmmanus, så jag tyckte att jag nästan kunde skriva filmmanus. Det är svårt att göra film. Och så gjorde vi den här filmen om pojkarna. Det startar i Kurdistan och de är små. Så är de med om ett bombanfall. Och det är så jättehemskt. Så att Tigris, Assads storebror, han blir stum. Och så skriver man ett filmmanus om någon som är stum. Alltså i en film, de säger inte ett ord. Alltså för det går inte i en film. Alltså man säger ingenting då. Och sen när filmen var klar, en film, om man är filmförfattare, manusförfattare, blir man aldrig nöjd med resultatet. För jag är också såna manusförfattare. Därför att film är som ett grupparbete. Det är inte, ja, det är skådespelarna och det är regissörer och det beror på vädret och det beror på jättemånga saker om en film ska bli bra, och den blir sällan precis som manusförfattaren, ni vet, när man skriver en bok, då har man ju sina bilder, och det är oftast därför man inte blir så här nöjd när man ser en filmatiserad bok, därför att boken har ju ni era bilder och det är inte alls de som är där på duken. Så jag bestämde mig för att jag var tvungen att skriva en bok om det här, och då upptäckte jag detta magiska. Det är ett bra exempel på att böcker är så häftiga. För att en bok kan ju stumma på en kraft. Det går ju inte till. Så när efter att jag hade jobbat med det där filmmanuset kanske 3 år, för det tar så här lång tid, så skriver jag boken, och då hade jag aldrig riktigt fått lära känna Tigris. Och så skriver jag boken. Och så kan jag krypa in i hans huvud. Och så kan jag han berätta sina tankar för mig fast han inte kan säga det. Det händer ju inte. Och så tror jag alla att man läser samma bok. Man ser faktiskt samma film. Det gör man. När man går på bio så ser man samma film. Och det är så lurigt så ni kan inte ana. Men jag vet exakt så här. Alla filmer, oavsett om det är fantasy eller om det är kärleksfilm. Eller om det är en mördarfilm. Så skrivs egentligen alla filmer likadant. Du har gått på Biskopsarne, du kan det här också. Och det är lur, för vi vet så här, okej, nu ska det vara så här. Och så om 5 minuter, då måste det någonting hända. Och så måste huvudpersonen gå i botten. Och så måste huvudpersonen sen hitta någon som kan få honom. Liksom så att man går, så att det händer något. Så är det inte böcker. Och så ser ni samma sak allihop. Ni hör samma sak allihop. Men när ni läser en bok, då hör ni och känner smaker och ser bilder som bara ni kan se, som ingen annan kan se.